What's up, Loveland? It's your girlfriend, Blondie. Vi är tillbaka ikväll med panelen. Så det måste bara innebära en sak. Att det är torsdag. Yay! Go Thursday. Go Thursday. Okej. Var ska jag börja? Det är så här. Vi har kind of sort of bad and good news för oss på land. Och det är att tyvärr så kommer vi bara sända endast ett avsnitt ikväll. Men jag lovar att nästa vecka kommer vi sända väldigt många avsnitt och väldigt många olika andra klipp. För det har varit väldigt mycket förändringar i Lesboland. Vi har haft folk som kanske inte har varit trygga med att vara med. Och vi har nya medlemmar. Vi har fått en ny medlem i vår panel. Tyvärr så kommer ni inte kunna se hennes ansikte. Eller kunna höra hennes riktigt vackra röst. Så har vi blörat den och ändrat stämpan. Den damen är faktiskt i garderoben. Och vi supportar henne, men det betyder inte att hon inte har en åsikt eller har väldigt mycket tankar kring alla frågor vi ställer. Good and bad ones. Så, vi välkomnar våra nya medlem ikväll. Är ni dominanta eller är ni undergivna? Personligen så måste jag säga att jag råkar döma dem lite fel. För att några av dem trodde jag faktiskt var undergivna, men nu så sett de var dominanta. Hur som helst, det här är vad panelen tycker om. Är de dominanta eller undergivna? Varsågod. Det beror på vem jag är med. Ifall personen är dominant så blir jag väl lite mer undergiven. Men annars så kan jag vara dominant. Det beror på vad man, i vilket sammanhang. Men in the bed, dominant, anser jag mig själv. Och sen så bara kan det variera. Både och. Det beror lite på tillfället. Jag anser mig vara ganska dominant i vissa situationer. Men har jag en dominant partner så blir jag lätt undergiven. Jag är dominant på grund av att jag gillar att vara chef i sängen. Det är det som jag gillar. Dominant för att jag gillar att bestämma i sängen. Jag är dominant. Jag har nog lite svårt att släppa tyglarna för någon. Jag har ju varit vissa stunder lite undergiven på vissa kvällar. Men då har det varit under en längre relation. Jag har verkligen lärt känna personen och litat på personen ganska mycket. Jag har ganska mycket kontrollbehov. Så dominant. Check on me. Dominant. Definitivt dominant. Ja, fast jag kan också vara undergiven. Definitivt. Det är kanske lite mer att man vill se hur den andra parten är. Jag är dominant i sängen. För att jag gillar att den andra personen ska vara. Med tjejer. Så dominant oftast. Jag föredrar. Men och med killar. Lite olika men oftast undergiven. Jag vet inte riktigt varför det är så, men det är väl något du föredrar. Bråk. Undergiven. För att jag gillar när annan tar kontrollen. Det beror nog på personen, men jag har ju tendenser till att vara dominant. Men om det är rätt person och jag känner mig trygg så tycker jag om att switcha. No. Vad tyckte ni om kvällens avsnitt? Vad står ni själva? Är ni dominanta? Är ni undergivna? Eller är ni som vissa som kan switcha lite? Hur som helst, vad ni är. Vi vill jättegärna veta. Chatta med oss. Kommentera. Likea vår video. Så att vi vet att ni hör det här. Så att vi vet att ni deltar i vår familj. Eller hade ni kanske tankar om att vissa kanske såg lite undergivna ut fast de var dominanta? Eller vice versa. Så som jag tyckte. Kommentera, lämna era kommentarer, lämna era åsikt. Och tills nästa vecka så får ni sköta om er och ta hand om varandra. Så lovar jag att vi kommer att komma tillbaka med väldigt många.